under pandemin så hade World Economic Forum 100 000 informationsvolontärer. Lyssna, de kallar det för informationsvolontärer. Hej och välkomna tillbaka till Dårhuset. Mitt namn är Aida. Om du är ny här, välkommen hit. Här krossar vi agendor, visar upp lögner som du får höra på sociala medier, på nyheterna och från de som du anser vara experter och auktoriteter. Mitt jobb här är att ta fram alla lögner och visa vad sanningen egentligen är så att du kan få möjlighet att tänka själv. Om du har missat min tidigare video så handlar det om konspirationsteorin kring folkutbytet. Är det en konspirationsteori eller inte? Jag visar officiella dokument och visar vad sanningen egentligen är. Idag ska vi göra exakt samma sak här. Vi ska prata om NATO. Det är en massa konspirationsteorier kring NATO, NATOs roll, vad de gör och inte gör och så vidare. Så idag ska vi dyka in i detta. Så låt mig presentera NATOs hemliga planer för Europas undergång. Saftigt visst. Jag har gjort en djup analys i en person som heter Dr. Jonas Tögel. Han är en tysk psykologiforskare. Han har forskat om psykologisk krigföring, alltså hur man för krig utan vapen, utan genom att ta över och manipulera människors åsikter och tankar. Jag har hittat spännande saker, så jag ska presentera hans arbete. Det blir givetvis officiella dokument och så låt oss kolla på vad det är som vi har hittat här. Så Dr. Jonas Tögel är psykologiforskare vid universitetet i Regensburg. Och han har forskat i kognitiv krigföring. Han säger att Europa hotas av en undergång och att man hela tiden simulerar krigsscenarier för Europa eller på Europas mark. Och han pratar om NATOs hemliga krigsspel, och det här hemliga är alltså hur våra tankar manipuleras kring de saker som händer. Han skrev en bok som heter Cognitive Warfare, Latest Manipulation Techniques as a Weapon of NATO. Och han säger att om man granskar NATOs dokument, vilket han har gjort väldigt noggrant, så står det tydligt att både utländska populationer och den egna befolkningen är måltavlor för kognitiv krigföring. Målet är alltså att hålla narrativen i schack, inte bara hos fienden utan också hos sig själva. Det är ett program med defensiva och offensiva aspekter där varje människa konstant står i centrum för denna manipulerande psykologiska krigföring med målet att hacka våra sinnen. Det står bokstavligt talat så i dokumenten. Hacka våra sinnen. Var har vi hört det här? Kommer du ihåg Yuval Harari? Där han pratar om hackable animals, att människor är hackable animals. Det här står alltså i NATO-dokument, att hacka våra sinnen. Så för att förklara vad kognitiv krigföring är så hänvisar han till Marie-Pierre Raymond, en kanadensisk försvarsexpert som säger att det är ett specifikt NATO-program från 2020 till 2021. De gyllene åren där vi alla vet vad som hände, där bildades också det här NATO-programmet. Den kallas för den mest avancerade formen av manipulation som finns idag, och han säger så här: det lanserades med en innovationstävling år 2021 där forskare och techfolk bjöds in för att hitta nya sätt att styra hjärnor på oss alla och fungera som ett paraply för psykologisk krigföring, informationskrig och propaganda. Det konsoliderar alla manipulationstekniker som vi redan har, intensifierar dem och utvecklar dem för framtiden, säger Tögel. Så NATO har redan 5 gamla trogna krigsplatser där man bedriver olika krig. Det är land, hav, luft, rymden sedan 2019 och nu också internet sedan 2016. Utöver de här 5 slänger de in en sjätte, det är alltså själva människan. Hjärnans slagfält kallar de det. Han säger att det kallas för human domain eller cognitive domain kan det också kallas. Så Tögel säger att det inte är bestämt ännu om det är hela personen eller bara våra tankar och känslor, men det hela är radikalt så att det här blir ett officiellt
en officiell sjätte plats för krigföring i NATOs officiella dokument. Hör du hur sinnessjukt det här låter? Han använder en liknelse från Platon som är en grottliknelse där han säger att det finns någonting som heter hard power och soft power. Med hard power menar man när man alltså fysiskt kedjar fast människor, människor vet om att de sitter fast och de försöker göra motstånd och ta sig därifrån. Men soft power, där illustreras bilder och illusioner på de här grottväggarna så att människor tror att de är fria och därför gör de inget motstånd. Så de är precis lika kedjade som fysiska kedjor, bara att de vet inte om det. Och därför gör de heller inget motstånd utan de spelar med i illusionen. Han säger alltså att det är påverkanstekniker som fungerar och verkar under vår perceptionsnivå. Vi vet inte ens om att det händer. Så nu ska du få höra några av de här värsta avslöjandena från NATOs kognitiva krigföring. Jag har läst det här dokumentet, det är extremt intressant, det är precis lika skrämmande som det är intressant och jag har plockat fram de värsta punkterna som jag tycker att du verkligen behöver se. Okej. Så lyssna här då. 1. Målet med kognitiv krigföring är att förvandla alla till ett vapen. Det här står på sidan 25. Och det här är kanske det läskigaste som står där, för det betyder att de vill inte bara ändra på vad du tänker och tycker, utan hur du tänker och tycker. Det är alltså ett sätt att göra dig till en del av det här kriget, oavsett om du är soldat eller en vanlig människa. Du är med i detta och pushar rätt agenda, oavsett om du vet om det eller inte. Det här tyckte jag var det absolut mest skrämmande i det här dokumentet. Nummer 2. Alla som använder modern informationsteknik är ett möjligt mål. Det riktar sig mot hela landets mänskliga kapital. Står på sidan 7 under att hacka individen. Alltså det här visar tydligt att ingen slipper undan. Har du en smartphone, har du internet, har du dator så kan de komma åt dig och använda dig. Och det står som tidigare då inte bara soldater utan i ett land är alla i fara, alla är vapen, alla är pjäser i detta tankekriget. Nummer 3. Kognitiv krigföring vill använda hjärnvetenskap som vapen för att påverka, störa eller försämra hur vi fattar beslut. De vill använda forskning om hjärnan som ett vapen för att ta över hela din tankeprocess, hela ditt huvud. Hur du tar beslut, hur du kommer fram till saker. Det här är en fullkomlig attack på hur din hjärna fungerar. Så det är inte bara att påverka dig med propaganda eller lögner eller vanliga narrativ. Det här är bara att ta över hela ditt huvud. Nummer 4. Människans hjärna ses nu som ett nytt krigsområde. Wow, sidan 4. Så där visar de nu att din hjärna, precis som det står i de här dokumenten, din hjärna är en helt ny domän, en helt ny plats för krigföring. Precis som land, luft, rymd, hav och så vidare. Så dina tankar är inte längre privata, utan det är någonting som de kan slåss om och använda som vapen mot varandra. Och det gör det precis lika viktigt och ännu farligare än vapen, för att det här är någonting som du inte ens vet om existerar. Nummer 5, det handlar inte om att attackera vad folk tycker utan hur de tänker. Så det här står det rakt ut på sidan 8. De vill ändra hur du kommer fram till saker. Så inte bara dina åsikter som jag sa innan, utan hela processen till hur du kommer fram till det. Det här är nyanser i samma sak, så att de vill på alla sätt, från alla håll, attackera hur du tar beslut, hur du använder din hjärna. Det låter som samma sak, men det är inte samma sak, och alla de här varianterna står i det här dokumentet. Så vad det här leder till är att du kan inte ens lita på dina egna tankar. Du kan inte veta vad du tänker själv, vad som kommer inifrån dig eller vad som kommer utifrån som är påverkat på något sätt genom den här kognitiva krigföringen. Och finns det någonting mer skrämmande än att inte kunna lita på sina egna tankar? Att du inte vet vad du själv tänker, om det kommer från dig överhuvudtaget eller från någon annanstans, en påverkansmaskin. Nummer 6. Produkter från hjärnvetenskaplig och neuroteknologisk forskning kan användas för att påverka, lyssna här, minne, att förvränga dina minnen, inlärning, hur snabbt du tänker. De kan
påverka hur snabbt du tänker, hur du lär in saker. Sömn, vakenhet, trötthet, pigghet, impulskontroll, humör, oro, självbild, beslutsfattande, tillit och medkänsla. That's a lot. Alltså, huruvida du litar på andra människor eller inte, det är en plan för att ta kontroll över hela din inre funktion, allt som gör dig till dig, hela din personlighet. Och det här är någonting som de redan håller på med, alltså. Nummer 7. Kognitiv krigföring kan hålla på för alltid eftersom det inte kan finnas något fredsavtal eller kapitulation i den här typen av konflikt. Hallå? Det är alltså, du är ett konstant vapen, det är ingenting de slår av eller på när de känner för det, utan du kan inte göra ett fredsavtal eller komma överens om att inte användas som ett vapen i deras krig. Det här är ingenting som du ens vet händer, så att det här är någonting som konstant används. Du blir påverkad hela ditt liv. Och det är givetvis inte bara NATO som använder det här. Ryssland har något som heter reflexive control. Kina har något som heter free warfare. Det är alltså en global strid om våra tankar och känslor med världens mest avancerade manipulationsvapen. Helt otroligt. Men vad betyder det här? Reflexive control, alltså det som Ryssland har utvecklat och utformar, det är deras strategi för att lura sina motståndare att fatta beslut som gynnar Ryssland. Alltså inte några egna personliga beslut, utan det som är bäst för Ryssland. Så det här är återigen inte genom att tvinga någon, utan att manipulera deras tankar och sättet som de tänker och tar beslut på för att få dem att komma fram till den slutsats så som det passar Rysslands krigföring. Det är precis som vilken dag som helst. Du vaknar på morgonen, du tror att du får till dig information som är trovärdig, och så är det såklart inte det, och det är inte ens du som har kommit fram till att det inte är trovärdigt. Det är inte ens du som har kommit fram till om det är trovärdigt eller inte. Det är inte ens du som har kommit fram till någonting, utan det här är någonting som har manipulerats. Kinas free warfare kallas också för unrestricted warfare, och det berättar väl precis allting. Unrestricted warfare, precis som det heter. Inga begränsningar. Det går ännu längre. Alltså de är ännu Kina, jag säger det varenda gång jag nämner Kina är alltid värst. Unrestricted warfare är en metod för att vinna utan att använda vapen, precis som vi har sett här, det är att förvandla dig själv till ett vapen och sättet du tänker på. Men de blandar också in ekonomi, teknologi och kultur för att påverka precis hela samhället. Och ingen märker ens att ett krig pågår. Så det kan pågå ett helt och hållet krig utan att ett enda vapen avfyras. Men det här är någonting som påverkas, som de använder ekonomi, kultur, nyheter och propaganda för. Så allt det här är en form av kognitiv krigföring där målet helt enkelt är att kontrollera hur du tänker. Tögel har spårat dessa manipulationstekniker till redan första världskriget, och han säger så här: propagandans ursprungssynd var när 17 miljoner människor dog för att hat planterades med tidningar och psykologi. På den tiden insåg nationer att de kunde påverka opinioner och påverka människor med massmedia. Och i USA leddes något som heter Creel-kommissionen av journalisten George Creel under president Woodrow Wilson för att organisera massiv propagandamaskin för att få amerikaner att stödja kriget. Så de hade affischer och artiklar och filmer och allt möjligt som spelade på känslor. Och Tögel kommer fram till det här att när man ska påverka människor så är det inte med logik, utan det är med känslor. Så de går bara på känslor. Och även ifall dessa filmer, vi har ju sett de här reklamfilmerna, de här kampanjerna och affischerna och allting, de verkar helt ologiska och absurda och makes no sense överhuvudtaget, men de går rakt förbi det logiska tänkandet och trycker på känslorna direkt. Och där hade de sin lilla nyckel. En man som heter Edward Bernays, Sigmund Freuds brorson, han tog det hela ett steg längre. Det här var väldigt intressant efter kriget. Han kombinerade psykologi med massmedia för att inte bara sälja krig utan också cigaretter. Du kommer ihåg de här affischerna där varenda läkare rökte Camel och sånt här. Cigaretter, konsumtion. Han kallade det här för engineering of consent. Att styra folks samtycke utan att de visste om det, givetvis. Precis vad vi pratar om här idag. Dr. Tögel säger att det var en farlig cocktail för 120 år sedan, och idag med internet, där vi spenderar 7 timmar om dagen enligt studier, titta på detta,
Data Reportal från 2024 visar att vi spenderar 6-7 timmar om dagen på någon form av internet, och en stor del av det är sociala medier. Vi bygger alltså vår världsbild på mediernas illusioner, en blandning av nyheter, sociala medier, algoritmer som matas till oss hela tiden för att visa oss det som de vill att vi ska se och ingå i olika typer av bråk på internet, i kommentarsfält, så algoritmer visar det som den behöver visa oss för att vi ska engagera oss. Till exempel stanna online längre för att bråka med någon fjomp eller bot eller något sånt här. Och han jämför då med Tyskland eftersom han är från Tyskland. Frågar man honom då, hur sker detta i demokratier som Tyskland? För att enligt lag får regeringen inte bedriva manipulerande kampanjer i Tyskland i media. Och han svarar så här: NATO är vaga, men dokumenten nämner både fienden och den egna befolkningen som mål. Så han pekar på konkreta exempel, en rapport från något som heter Vänstergruppen i Europaparlamentet. År 2022-2023 så fann man att NATO använder tankesmedjor för att placera experter i talkshows. Det man kallar experter i talkshows. Man placerar ut vissa människor som säger vissa saker, och den här typen av auktoritet fångar folk. Det här är ett exempel på som vi ska ta i ett helt annat avsnitt, men det här är också hur man har manipulerat fram olika saker, olika rörelser, till exempel att använda ersättning istället för att amma och sådana här saker. Men det är till ett annat avsnitt, men det är ett exempel på detta som jag pratar om nu. Det fanns något som heter Integrity Initiative. Det är ett projekt som finansierades av, lyssna här, NATO, Facebook och det brittiska utrikesministeriet Foreign and Commonwealth Office. De finansierade Integrity Initiative. Det var ett nätverk av underrättelseexperter, journalister, forskare som aktivt skannade ryska medier. Det här är jätteintressant, lyssna nu. Ryska medier som RT och Sputnik för att identifiera och förstärka negativa nyheter. Okej. Till exempel när de arresterade regimkritiker som Alexej Navalny eller förtryck av protester och sånt här. För att motverka Rysslands narrativ och minska dess internationella påverkan såklart. Så när det avslöjades 2018 att de även låg bakom en smutskastningskampanj mot Jeremy Corbyn, alltså den dåvarande Labour-ledaren i Storbritannien, genom att framställa honom som Putins nyttiga idiot. De drev hårt på den här bilden av honom som att han skulle driva Putins agendor och så i medier för att han, av en anledning, för att han kritiserade NATO. Det var en anledningen som man ville få honom att framstå som Putins nyttiga idiot. Och då utlöstes en skandal för att de blev avslöjade med detta efter att Anonymous läckte det här, hela den här påverkanskampanjen. Det ledde till att hela det här projektet gick under jorden, drog sig tillbaka och nu existerar liksom inte det här projektet längre. Tögel nämner också i samband med detta Pentagons hemliga armé. Jag säger det igen, bara så du kan höra riktigt noga. Pentagons hemliga armé. Han säger så här: en rapport från 2021 avslöjade 60 000 PR-anställda som påverkar sociala medier med falska konton. Under pandemin så hade World Economic Forum 100 000 informationsvolontärer. Lyssna, de kallar det för informationsvolontärer mot desinformation. Och han avslutar så här: vad är ens desinformation? Det är fortfarande odefinierat, men det formar narrativet. Och det funkar. Det räcker med att det upprepas 1000 gånger om dagen på alla nyheter och allting, så är det någonting som sätter sig i folks huvud. Så han jämförde ju med Tyskland, där han säger att man får inte göra det här i Tyskland. Tyskland är en demokrati, man får inte göra psykologiskt manipulerande reklamkampanjer på något sätt. Men vad såg vi under corona? Både i Tyskland och Sverige som är demokratier. Man får alltså bara informera sakligt om vad som händer. Återigen då, han påpekade att det var starkt emotionella coronakampanjer under den här tiden i Tyskland. Precis som det var i Sverige, det har vi alla sett. Videoannonser som piskade upp rädsla och solidaritet, kommer du ihåg det ordet? Har du hört det sedan dess? Nej, eller hur? Det bara försvann. Det var ett nyckelord som man använde för att verkligen borra sig in i hjärtat på människor.
och för att få folk att följa restriktioner. Och enligt Tögel så bröt detta mot hela den här demokratiska principen. Och han säger att han har diskuterat det här med jurister för att se om det här verkligen håller i lagen. Och juristerna är rörande överens om att det här följde inte lagen. Men det här utnyttjades under en tid då det senare, när hela världen skulle läka från detta och samhällena behövde återhämta sig efter den här pandemin. Det saknades både tid och resurser hos domstolar och akademiker och ingen kunde göra detta under pandemiåterhämtningen. De visste att det var lönlöst i alla fall. Dr. Tögel pratar också om confirmation bias, och det var det jag nämnde innan, att vi kan inte övertygas rationellt. Vi måste påverkas emotionellt för att det ska funka. De här narrativen utnyttjar confirmation bias, att vi accepterar det som redan stödjer vår världsbild, det som vi redan tror på, och förkastar allting som inte går ihop med det som vi redan tror på för att inte utmana vår världsbild, för att då får vi genast en känsla av otrygghet. Och det här kan vi verkligen se hos många människor, speciellt under pandemin. Han drar en jämförelse med affischer från första världskriget i USA där de visade såna här stora, fula, groteska tyska soldater med blodiga klubbor. Sen hade de en jungfru i famnen. Och det är alltså rent nonsens, rent rationellt nonsens. Och de här affischerna förstärkte en viss bild, men det slog emotionellt. Och det ser vi ju här nu också. Vi ser det här med de här Tesla-grejerna och allt det. En massa nonsens med bilder på Elon som heilar och allting, fast det inte ens var heilande. Och rationellt sett så vet människor detta. Men det stödjer en världsbild som de har, och därför är det något som träffar emotionellt. Så hur skyddar man sig mot kognitiv krigföring? Vem kan man lita på? Fler och fler människor börjar inse att det är ingen, absolut noll och ingen, och nu tydligen knappt sig själv. Kan man ens lita på sig själv? Nu när NATO har avslöjat hur de påverkar våra tankar och våra beslutsprocesser och sömn och hela den grejen. Jag har fortfarande inte kommit över det här, men det är väldigt intressant. Dr. Tögel säger så här: genom att känna igen dessa taktiker såsom propaganda, dehumanisering, grupppåverkan, auktoritetsfigurer. 4 viktiga staplar som man kan känna igen direkt när man hör ett narrativ, när man hör hur någonting rapporteras ut. Kognitiv krigföring vill få oss att godkänna krig och fiendebilder och att det är svart och vitt, precis så som vi ser diskussionerna pågå i sociala medier. Men han försöker lära ut skillnaden på soft power och hard power. Och att soft power och hard power är någonting som alla behöver känna till för att lättare kunna känna igen dessa påverkanstekniker. Fråga hela tiden, vem litar jag på? Är detta rationellt eller är detta någonting som bara påverkar emotionellt? I sin bok War Games, How NATO and the Pentagon Simulate the Destruction of Europe så avslöjar Tögel hard power-delen av det hela, planerna bakom manipulationen. Och så säger han, när jag drar undan ridån av kognitiv krigföring och granskar militära dokument så ser jag verkligheten, säger han. Och han säger att sedan andra världskrigets slut så har NATO simulerat konflikter med Sovjetunionen och nu gör de samma sak med Ryssland. År 1945 när USA var det enda landet som hade utvecklat atombomben så tog den brittiska ledningen fram en hemlig plan kallad Operation Unthinkable. Låter bra, eller hur? Tanken var så att överraska Sovjetunionen genom att använda upp till 2 miljoner tyska soldater från den nyligen besegrade nazistiska armén, Wehrmacht. Och deras vapen fanns ju fortfarande kvar och utrustning fanns fortfarande kvar. Och Tögel säger att det låter helt otroligt, som att jag hittar på det, men det står i originaldokumenten. Det finns en övning som heter Steadfast Noon som NATO genomför årligen där de testar sina kärnvapeninsatser. Och dessa scenarier är alltså fortfarande en verklighet och mycket av detta utspelar sig liksom i Europa, i europeiska länder. Och i oktober 2024 så startade Steadfast Noon i Storbritannien, lyssna här då, med över 60 stycken flygplan från 13 NATO-länder. Belgien, Tjeckien, Danmark, Tyskland, Finland, Grekland, Italien, Nederländerna, Polen, Rumänien, Turkiet, Storbritannien givetvis och USA. Och de simulerade kärnvapenuppdrag under 2 veckors tid. Övningen inkluderade stridsflyg som kan innebära amerikanska kärnvapen.
F-35, F-16 och B-52 bombare. Allt koordinerat från flygbaser som RAF Fairford i Storbritannien och Kleine Brogel i Belgien. Och enligt NATOs generalsekreterare Mark Rutte så är målet att skicka ett starkt och tydligt budskap om att alliansen är redo att använda sin kärnvapenstyrka ifall det skulle behövas och avskräcka potentiella hot från till exempel Ryssland och så vidare. Men Tögel menar att allt det här gör bara Europa till ett slagfält där allting landar till slut. Tögel menar att de använder sig av något som heter escalation dominance, att alltid kunna eskalera mer för att alltid ha en överhand, och det är det som är nyckeln, säger han. Colin Gray, en strategisk tänkare som arbetade för president Ronald Reagan, på 1980-talet så trodde han att Strategic Defense Initiative, SDI, även kallat Star Wars, kunde förändra ett kärnvapenkrig från en ömsesidig katastrof till något som USA kanske eventuellt skulle vinna. Så han menar att just det här försvarssystemet skulle kunna skjuta ner fiendens missiler från rymden och kunna skydda USA från sovjetiskt kärnvapenanfall. Men Tögel menar att Europa var alltid offret ändå. 1980-talets övningar i Tyskland simulerade massgravar för miljontals döda människor. Och en talesman för USAs armé kallade det för respektfullt. Respektfullt. Miljoner döda människor är bara en liten fotnot i de här planerna. Respektfullt. Yes. Alltså man gör dessa simuleringar precis som man gjorde den här covid-simuleringen. Man gör simuleringar kring saker hela tiden. Men i Steadfast Defender så spelade faktiskt Sverige en stor roll. Det här var 2024 också. Steadfast Defender var NATOs största övning på årtionden med över 90 000 soldater från 32 länder. Så under våren 2024, där höll på i flera månader, där deltog Sverige med flera tusen soldater från armén, flygvapnet och marinen, bland annat i en delövning som heter Nordic Response i norra Sverige. Och man övade på att försvara Norden och ta emot hjälp från NATO-länder. Försvarsmakten uttryckte det som att det visar att vi är redo att bidra med mycket som blivande NATO-medlem. Tögel menar att det är extra farligt nu för att historiskt sett så har det alltid funnits en stark fredsrörelse som har koll på de här sakerna och som där de med folkopinion bromsar in de här sakerna och verkligen visar att de inte är med på något av detta. Och han tar som ett exempel att under kalla kriget så var det en fredsrörelse som verkligen satt emot. Och miljontals människor protesterade mot Pershing 2, sa Tögel. Pershing 2 var alltså amerikanska kärnvapenmissiler som de placerades i Västtyskland 1983 för att snabbt kunna slå till mot Sovjetunionen. Men idag finns inte det här motståndet, och när vi ser tillbaka på det här som jag sa förut om manipulation och kognitiv krigföring, så är det mest kognitiv krigföring som sprids. Det gör människor mycket mer toleranta för sådana saker. Det gör också att människor inte i lika stor utsträckning kan se eller förstå den här upptrappningen som håller på att ske, för att folk tittar på Netflix och sociala medier och folk har huvudet i mobilen 7 timmar om dagen enligt studier, och allt sånt här så gör att folk är mycket mer avtrubbade och inte förstår vilket hot som finns här. Så nu finns det nya planer att från 2026 placera Tomahawks i Europa. Tomahawk-vapen är alltså långdistansmissiler som kan skjuta 1300 kilometer bort och är otroligt träffsäkra. Och de här vill man nu placera, det är USAs vill jag säga, det är USAs missiler som man vill stoppa i Europa. De har alltså funnits sedan 1970-talet, det är inga nya typer av missiler, det är inga nya vapen, men de är otroligt träffsäkra och de kan bära sprängladdningar och allt möjligt. Så att nu, de har inte funnits i Europa tidigare, man vill nu från 2026 lagra ett gäng sådana i Europa så de står redo. Fint va? Det som däremot är nytt är hypersonic-vapen. Det är nya vapen, de är ännu värre än Tomahawk. Och det är supersnabba missiler som flyger mer än 5 gånger ljudets hastighet. Över 6000 kilometer i timmen. De är givetvis skitsvåra att stoppa för de rör sig så himla snabbt och de kan ändra riktning i luften. Wowza! Hypersonic-vapen är en del av vapen som kallas för Dark Eagle. Så från 2026 så ska USA placera både Tomahawks och Hypersonic-vapen i Tyskland.
Nära och bra visst. Så de kommer sättas på marken i Västtyskland på baser som styrs av den amerikanska armén så att de har kontroll över allting. Wiesbaden är ett förslag där, så de ska börja med att ta dessa tillfälliga utplaceringar, se hur det känns och sen är tanken att det ska bli en permanent plats för dessa missiler. Och Tögel säger så här: Jens Stoltenbergs vapen är vägen till fred har integrerat även vänstern. Rädsla för kärnvapen framställs som Putin-propaganda och NATO signalerar att de har kontroll. Det fanns en journalist som heter Florian Warweg, hon frågade vid en presskonferens 2021-2020 om amerikanska kärnvapen i Büchel flygna av tyska F-35 under USAs kommando, ifall det tillhörde NATO, om det var NATOs planer. Men hon fick inte svar på frågan utan de svarade bara sekretess på det hela. Då ska man tillägga att Tysklands försvarsbudget har dubblats till 70 miljarder euro. Men inga skyddsrum byggs. Tögel säger att det här gör Tyskland till ett transportnav för NATO. Ett mål i krig. Så hur påverkar något av detta dig? Hur kan du göra någonting av det här och vad ska du möjligtvis göra av att NATO placerar missiler i Tyskland? Ja, vi går in på det kognitiva i alla fall. Kognitiv krigföring, det är ju ingenting som sker i NATOs högkvarter på något sätt. Det är någonting som sker i våra egna telefoner, våra egna datorer, våra egna tv-apparater, skärmar, allt som vi tittar på. Så det här sipprar ner i vår vardag. Det är vi görs till vapen. Vi är pjäser i deras planer. Enligt Data Reportal Digital 2024 Global Overview så tillbringar vuxna totalt 6-7 timmar per dag på internet. Mycket av denna tid är på sociala medier och nyhetsplattformar. Och Tögel jämför detta med pandemin och han säger att under pandemin så såg vi detta tydligt. Motsägelsefulla budskap om vaccinet som kommer att rädda oss. Men alla måste ta det för annars fungerar det inte, givetvis. Det är det här som vi har gjort narr av i 5 år nu. Precis som Integrity Initiatives taktik var att förstärka nyheter som gör att du formar en viss bild av saker. Till exempel, du formar en viss bild av pandemin. Du formar en viss bild av Ryssland. Det är för att du får en sån här liten bit av ett så här stort sammanhang och du formar din åsikt på bara den här biten och det är så de äger din hjärna genom att du inte tar reda på precis hela sanningen. Tögel säger att det här är inte en paranoia, det här är en plan från Integrity Initiative. Det är projektet som fanns då och det finns många sådana projekt som gör att de använder sig av bottar, konton, fabriker där de har dessa konton för att sprida vissa grejer och det används hela tiden, varje dag. Alltså du ser ju vilka siffror det handlar om. 60 000 PR-anställda, 100 000 volontärer, det är helt sinnessjukt. Och Tögel säger att det är bara genom att pausa, att inte vara så inne i detta och känslomässigt engagerad som du kan försvara sig. Alltså föreställ dig att du är på internet, du ser någonting och så känner du någonting. Du kanske känner ilska eller frustration eller någonting. Vem är det som vill att jag ska känna så här? Och varför vill de att jag ska känna så här? Vad vill de att jag ska göra med den här känslan? Förmodligen gå rakt in i nya artiklar och nya kommentarsfält och nya grejer och diskutera. Hålla dig fast vid de här sakerna. För det gör 2 saker. Det gör att du blir ännu mer hjärntvättad, ännu mer styrd av narrativet. Och så gör det också att du inte ser saker som pågår runt omkring dig. Vem är det som vill att jag ska känna så här och vad är det de vill att jag ska göra och varför? Timothy Thomas är en expert på rysk informationskrigföring och han beskriver det i ett dokument som heter Journal of Slavic Military Studies från 2004. Han säger så här: ett sätt att överföra specialpreparerad information till en motståndare för att få dem att frivilligt fatta det förutbestämda beslut som initiativtagaren önskar. Ett exempel är Ukraina 2014. Ryssland sa att de inte var med. Skickade soldater utan uniformer som de kallade för små gröna män och spred en massa förvirrande information så väst inte visste vad de skulle göra. Det är som ett schackspel där du lurar motståndaren att offra sin drottning, säger Tögel. Kina tar det ett steg längre som jag berättar om Unrestricted Warfare som är baserat på Sun Tzu och också Zhao Liang och Wang Xiangshui. Ett exempel här är Belt and Road, ett initiativ där investeringar binder länder till Kina.
Och TikTok är en sån grej. Kommer du ihåg? Alla vet nu att TikTok är kopplat till Kina och att TikTok användes för att hjärntvätta ungdomar och avlyssna och en massa sånt här. En rapport från Australian Strategic Policy Institute från 2021 pekar på hur Kina använder sharp power. De köper alltså upp västerländska medier och akademiska institutioner för att forma opinionen utan att avfyra ett endaste skott. Så Ryssland manipulerar beslut, Kina köper inflytande. Båda kompletterar NATOs approach. Som psykolog så förstår jag verkligen att han intresserade sig för detta. Och att se att det utnyttjas så systematiskt av stormakter, så det var motiverande för honom att göra det här. Alla de här officiella dokumenten kommer givetvis finnas i min Substack, där jag alltid har mina texter. Jag har en ännu djupare text i Substack om detta, saker som jag inte har sagt här också. Och jag hoppas att det här var en ögonöppnare. Det var det för mig. Jag visste att det fanns manipulation. Jag visste att det finns psykologisk krigföring och allt sånt här. Det här är verkligen en djupare nivå. Att man nu har en utstuderad plan för alla de här 5 domänerna för krigföring, det visste jag ju om, land, hav, till och med rymden och allt sånt här, men att det kognitiva är någonting som fortfarande byggs på, och det är där de har lagt alla sina resurser. Tänk liksom, de kan skjuta på varandra hur mycket som helst, men om de inte får med sig folket så kommer det inte leda någonstans. Och det finns också i min text på Substack hur det här tidigare i Schweiz till exempel har stoppats, där folkopinionen verkligen har stoppat hela den här krigshetsen. Och tänkte också vad de kan göra nu med AI som konstant och outtröttligt kan styra vad du ser på internet. Så det här är riktigt, riktigt intressant. Och jag håller med Tögel här. Det är viktigt att alla känner till det här. Det är viktigt att man vet om det. Framförallt om vad som pågår i Europa och NATO. Jag vet att vi tyvärr i Sverige har jättemånga NATO-supportrar. Och Sverige har verkligen gått käpprätt åt helvete när det gäller vår neutralitet och allt sånt här. Så läs på om NATO. Jag har mycket mer att säga om NATO som inte hör ihop med den här kognitiva krigföringen som jag ska ta upp i andra videor. Det finns en hel del ämnen kring NATO som jag började på för flera år sedan som inte har blivit av riktigt, men som jag ska ta upp nu igen i en hel serie om det här. Och i vanlig ordning, glöm inte att prenumerera och gilla, det hjälper kanalen jättemycket. Se den tidigare videon som jag gjorde om folkutbytet, se till att läsa på. Jag vet att det är mycket att läsa, mycket att ta till sig, och det är därför jag gör de här videorna, för att jag verkligen försöker förenkla och strukturera upp så att informationen är lätt att ta till sig. Det är verkligen svår och tung läsning, alla de här officiella dokumenten, och det är meningen. De vill liksom inte att du ska se det här. Det här är deras egna planer. Det är ingenting som de vill att du ska titta på och bli medveten om. Så de gör inte de här dokumenten särskilt roliga och inspirerande och lättillgängliga. Det kan jag lugnt säga. Prenumerera för att hjälpa min kanal och få folk att se de här viktiga sakerna och inte hänga på TikTok. Gilla videon, det hjälper mig jättemycket att dyka upp i facet på folk istället för efterblivna saker. Hoppas det var lika trevligt för dig som det var för mig, och vi ses nästa gång. Adjö! Har du någonsin känt dig maktlös vid nattningen, som om ingenting hjälper, och kvällen blir bara ännu en utmaning? Jag har varit där. Det var just där som barnmeditation började, när jag försökte hjälpa mina egna barn att komma till ro på kvällen. En kväll, när mina döttrar hade svårt att somna, så började jag att berätta sagor. Men inte vilka sagor som helst. Jag fyllde dem med meditationstekniker, andning och visualiseringar för att hjälpa dem att hantera känslor och släppa dagens stress. Och det fungerade. De började inte bara somna lättare, de började också att prata om sina känslor på ett helt nytt sätt. Vi skapade barnmeditation för att fler familjer skulle få uppleva det som vi gjorde. Appen kombinerar kraftfulla verktyg som NLP, visualisering och andningstekniker med lugnande sagomeditationer och rörelsemeditationer för barn som behöver få ur sig energi innan de kan varva ner. Responsen som vi har fått är otrolig. Föräldrar berättar att deras barn somnar snabbare, är lugnare under dagen och att de nu kan sätta ord på känslor som tidigare har varit svåra att förstå. En mamma berättade att hennes son hade sagt: "Det känns som att det blåser mindre i huvudet." En annan förälder beskrev hur hennes dotter nu säger saker som:
Jag har en röd boll i magen. Eller det känns blått i hjärtat idag. Det här är inte bara meditation, det är ett sätt att skapa trygghet, förståelse och harmoni i familjen. I appen hittar du meditationer för allas behov. Sagomeditationer som stärker självkänsla och trygghet för små barn. Rörelsemeditationer som hjälper spralliga barn att komma ner i varv. Ljud som white noise och mantran för bebisar och små barn. Meditationer för stora barn och vuxna, för att vi föräldrar behöver också lugna stunder och komma tillbaka i kontakt med våra känslor. Med barnmeditation så kan du skapa lugna kvällsrutiner, stärka banden till dina barn och ge hela familjen verktyg för att hantera vardagens utmaningar. Ladda ner appen idag och följ oss på Instagram för fler tips och nyheter.